är det alltså mindre än en minut kvar tills starten går. Den går nu, får vi rapporter om, jag har inte min räknare framför mig. Ska vi se om zonerna poppar fram. Får lite live-rapport här från sidan. Kommer fram eller? Zonerna framme. Ska vi se om nu poppar zonerna fram också, får vi rapporter om. Därmed är alltså eventet igång. Vi kan ta en direkt titt på kartan och se att turfarna tycks ha placerat sig hyfsat bra. Nästan allihopa. Vi har ett område västerut där dock ingen är. Kastrom är närmast i området, tar sig in där nu. I övrigt så tycks hela zonområdet vara fyllt. Vi återkommer med rapport om folks placering. Första inledande rapport här. Det ser ut som att turfgalningen ligger bra till. Ursäkta ljudet, det blåser mycket på plats. Som tvåa har vi väldigt många delade pass. Det ser ut att vara tätt i toppen helt enkelt. Och om vi tittar på kartan så ser vi att nu har turfarna börjat sprida ut sig lite mer ändå, även om det var bra utspritt från början. Och det västra området är, som ligger längst västerut på kartan, är dock fortfarande ganska glest med turfare på. Vi har bara en turfare som har tagit sig dit just nu. Och
det är personen som heter Ghost. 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 Alltså, då ska vi se, Turfgalningen och Nattkryp i toppen, men det skiljer bara någon poäng till efterföljande. Väldigt jämn omgång, så här går det. Tillbaka till snackandet. Då ska vi se resultatet just nu. 8 minuter in i matchen. Då är alltså Tunnel etta just nu i vårt system. Jag kan också meddela att vårt system uppdaterar bara en gång i minuten, vilket gör att det kan skilja lite från topplistan. Men Tunnel ser ut att ligga väldigt bra tid. Men det är otroligt tätt i toppen och vi har ingen direkt tät klunga som har utkristalliserat sig än. Vi tar en titt på kartan också. Ja, då ska vi se. När vi tittar på kartan så verkar det som att det är ganska väl utspritt med turfar bland zonerna. Och utrymmet som var lite tomt med turfare längst västerut har nu börjat fyllas ut också. Vi har ett litet tomrum i sydvästra delen av området. Som sagt, Tunnel etta med 134 poäng och det är bara något poäng till efterföljande.
Det är bara zontagningar som skiljer uppe i toppen just nu. Tillbaka till musiken, och jag kan meddela att om man vill kontakta oss som håller i TUF-radion, närmare bestämt mig, då gör man det genom att twittra med hashtaggen TUFGame.
kära turfare. Då är det alltså så att vi kör en poängkoll nu. Och som vi ser på listorna så ligger Tunnel fortfarande etta med 256 poäng, 259 poäng stämmer bättre. Och tvåa ligger Macka med 230. Tunnel har alltså cirka 30 poängs ledning. Och man kan se på våran graf här på startplatsen att han har stuckit iväg en bit från resten av klungan. Vi får se hur länge det håller, om det håller. Men just nu Tunnel ledare.
dags för ännu en uppdatering. Och poäng i detta fantastiska andra hit. Du kan meddela att på första plats har vi fortfarande, tro det eller ej, Tunnel. Men vi kan också se att vi har en uppstickare som är på gång lite där. För det är nämligen Sanjur som ligger tvåa och har arbetat sig upp till andra plats. Tätt följd av Mackan, Västerås, Nattkryp, Eddie Wewe, Yeti, Byggaren, Happy F, Strober. Och om vi tittar på kartan så kan man se att jag skulle vilja säga att vi har ganska bra spridning på turfarna. Däremot i västra delen, absolut västra delen av området och den mest norra delen, så har vi lite öppna områden. Man får anta att turfarna har hittat de mest gynnsamma lederna. Börja göra det redan nu i alla fall.
Välkomna tillbaka till Turfradion. Och då har vi tänkt att köra en liten poänguppdatering. Berätta om poängen just nu. På första plats ligger fortfarande Tunnel. Ledningen har blivit, det har blivit tajtare i ledningen just nu. Det är bara, skiljer bara med tiotal poäng mellan 1, 2, 3, 4 och så vidare. Men Tunnel ligger fortfarande etta. Mackan tvåa. Och därefter på tredje plats har vi Geti, Nattkryp, Senior, därefter Morgan, Västerås, Bullmannen, Master of Turf, Velocipedrytta, Byggaren, Eddie Wewe, Urban Geeks och så vidare. Men det är ett tätt race, många som byter platser just nu. Om vi tar en titt på kartan så tycks turfarna vara väl utspridda. Vi kan ju försöka hitta vart Tunnel befinner sig på kartan för skojs skull, eftersom han leder. Då ska vi se. Tunnel befinner sig... Senior befinner sig uppe i nordvästra delen av kartan. Tunnel befinner sig i... ute mot västra delen av kartan, ganska mitt i. Vilket är intressant att han har alltså inte valt en plats där han är helt ensam, utan rör sig bland andra turfare. Poäng som sagt som skiljer bara mellan Tunnel som etta och Mackan som är två.
Ja, kära lyssnare på radion, då kan jag meddela att vi tyvärr har haft en tuff skada. Och det är förhoppningsvis den sista undertävlingen också. Det är inget superallvarligt, men jag vill ändå skicka med en uppmaning om att ni ska ta det lugnt när det är tuffare. Ja, kära radiolyssnare. Då ska vi prata vidare lite här och hoppas att inte vinden stör för mycket. Det är nämligen så att det händer intressanta saker i poänglistan. Tunnel har halkat ner på tredje plats. Och ligger ganska långt efter också med ungefär 60 poäng. Etta ligger nämligen Mackan, eller Maggan. Och två ligger Morgan. Tunnel 3, Sanjor 4 och på femte plats har vi Nattkryp. Och vi har även en hälsning här på plats till Sanjor om att han ska ta trampa på lite. Så gör det.
Då passar vi på att köra en liten uppdatering. Mackan fortfarande på första plats med 1077 poäng. Morgan 2, 1036 poäng. Tunnel 3, 1012 poäng. På fjärde plats har vi Master of Turf helt plötsligt på 976 poäng. På femte plats har vi nu Sanyor med 974 poäng. Tittar man på kartan så finns det i dagsläget ett stort område i mitten som ingen befinner sig i. Detsamma gäller området längst västerut som lustigt nog heter Liseberg. Vi har lite requests på låtar som vi inte kommer spela. För att de tycker inte radio pratar om. Vi ser också folk som twittrar lite bilder med hashtaggen Turfgame. Och då ska vi se. Vi tar och fortsätter med en liten glad låt. Håll till godo. Stay safe.
en poänguppdatering. Och på första plats ligger fortfarande Mackan. Och han leder med nästan 100 poäng över tvåan Morgan. Man kan säga att Mackan, man kan se tydligt här på grafen att han har utökat sitt avstånd till resten av gruppen. På tredje plats har vi Tunnel. Och på fjärde plats Master of Turf. På femte plats har vi Sanyor, tätt följd av Västerås och Västras och Edwewe. På kartan så kan man se att det finns vissa områden som inte så många rör sig i. I ner mot sydvästra mitten av kartan är ett typiskt sånt område. Vi kan även tydligt se på kartan att Tunnel är helt ensam uppe i nordvästra hörnet, vilket eventuellt kan ge honom en stor fördel här. Vi får se hur det utvecklar sig. I övrigt så har vi även ett specialpris som har tagits som kommer att delas ut här efter eventet. Kommer inte avslöja ännu vem som fick det. Det får bli en överraskning till sen. Men det finns även såna delar. Vi tar en låt.
det händer saker i heat nummer 2. Det ser ut som att, eller snarare sagt, Morgan har tagit över första platsen från Mackan. Och gått om precis alltså. Så Morgan ligger etta med 13,95 poäng. Mackan ligger tvåa med 13,74 poäng. Sanjor trea nu med 13,29 poäng. Och Tunnel då har halkat ner ända på fjärde platsen med 13,26 poäng. Men det är en halvtimme kvar av eventet. Och därför så kan mycket många saker hända. Framförallt i toppen. Jag kan även meddela att Västerås ligger på femte plats, dock med 100 poäng mindre än fjärde plats. Alltså, Morgan har gått om och ligger nu ett av.
ska vi se, då tittar vi på poängen igen då. Och då där kan vi se att Morgan är numera etta. Det vet vi sedan tidigare. Däremot så har Tunnel återigen krupit upp i listan och är numera tvåa. Tätt följd av Mackan på tredje plats. Och på fjärde plats har vi Sanyor. På femte plats Västerås. Sjätte plats Yeti. Sjunde plats Master of Turf. Åttonde plats har vi Eddie Wewe. På nionde plats har vi MBO. Och tionde plats Mobius.
Oj, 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 vad det ekar. Då ska vi se, då har vi en liten poänguppdatering åt er. Och då kan vi meddela följande. Morgan ligger etta på 1670 poäng. Tunnel 2. Mackan 3. 4 ligger Master of Turf. Och 5 ligger Senior. Men det tätnar uppe i toppstriden. Det skiljer bara 10 poäng mellan 1an, 2an och 3an. Vilket innebär att det kan sluta hur som helst. Det är bara 12 minuter kvar av eventet. Så det börjar dra ihop sig. Och vi önskar alla turfare lycka till de sista minuterna.
Då har vi bara 5 minuter kvar tills heat nummer 2, alltså det riktiga poänggivande, medaljgivande heatet. 5 minuter kvar och det är väldigt spännande uppe i toppen, kan meddela. Tunnel och Morgan har varit hack i häl på varandra i toppen. Just nu leder Tunnel med till och från är det bara 2-3 poäng. Men nu kommer även Master of Turf in och drar till, kommer upp till en andra plats. Master of Turf har ju legat med en hög PPH under en längre tid och nu skjutit upp som en raket här på slutet. Det kan nog bli svårt att ta igen, komma in på första platsen på Tunnel där med bara 4 minuter kvar. Nu halkade Master of Turf ner på tredje plats igen, men han ligger en andra plats. Är nog inte omöjlig om Morgan slappar till allt för mycket. På fjärde plats så har vi Mackan och på femte plats har vi Västerås. Som sagt, 4 minuter kvar och vi kör den obligatoriska låten som alla vet vilken det är vid det här laget. Varsågoda. Och där har eventet avslutats och vi kan meddela att vi har en vinnare och vinnaren är Tunnel med 1889 poäng. Tvåa kom Mackan med 1876 poäng. Trea Master of Turf
Raketen som kommer iväg på slutet här med 1867 poäng. Fyra Västras med 1848 poäng. Och på femte plats kom Morgan med 1840 poäng. Gratulerar!